tvära kast i Nyhetsmorgon som varje dag, för det har dykt upp ett nytt förbud för att använda auberginer i sociala medier. Auberginer? Ja, men du vet, Småland och så. Man får göra så gott man kan. Det blev vi lite nyfikna på, naturligtvis. Så vi kallade hit vår sociala medieexpert Julia Skott. Välkommen hit. Tack. Vad är nu detta? Ja, nu blir det egentligen lite komplicerat här. För det är då man får fortsätta använda äggplant-emojin, alltså den här lilla bilden, som en hashtag, alltså sökord på Instagram. Uh-huh. Men om du klickar på den så får du inte upp någon annan som har använt den. Det här Instagram har tidigare blockerat vissa sökord som till exempel handlar om anorexi eller knark eller droger, för att de vill inte visa det. Uh-huh. Och då kan man ju undra, men aubergine känns ju inte jättefarligt. Att den användes väldigt ofta som kodord för en viss del av anatomin hos en viss del av befolkningen. Alltså snoppbilder taggas med aubergine. jag såg helt oförstående. Och då kan man ju tycka att det som ska hända då är att man tar bort de oanständiga bilderna. Men jag tror att de helt enkelt tänkte, nej, men det här används liksom för ofta för att tagga bilder som de ser som olämpliga. Så det är enklare att blockera auberginen som sökord. Det här är ju din bakgård. Vad tänker du om det här? Jag tänker att det är taskigt att man ska utsätta en så trevlig frukt för den här liksom smutsiga associationen. Att det är beteendet som är fel, inte den stackars äggplantan. Nej. Frukt? Jag tänker att det är en grönsak. Ja. Där fastnar jag. Jag vet inte vad det är. Inte. Pumpaväxt? Ja, jag har ingen aning. Men ibland är internet roligt på ett konstigt sätt. Ja, men då har det ju kommit sen en kampanj som är Free the Eggplant. Ungefär som man har haft Free the Nipple. Men att säga, det här är inte snuskigt. Låt oss amma och äta äggplanta i fred. Vi ska prata mer med dig sen om blygsamt skryt.